Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar, Fritidsresor, Sensimar Resorts, Hotell för vuxna, 30.se, vitvaror på nätet, och Euroflorist, blombud i butik och på nätet. Välkomna till Bingolotto. Bilchansen är tillbaka med 5 olika modeller i potten. Dessutom står smarriga gourmetkryssningar på menyn. Gäst ikväll, den poetiske, skönsjungande trolleriartisten Carl Einar Häckner. På scen, countrystjärnan Doug Seegers. Programledare, pannbruden från Pajala, Lotta Engberg. Hörni, och välkomna till Sveriges i särklass bjussigaste, roligaste, mest spännande bingo. Studion här är full av massa bingofantaster. Hej på er också, välkomna. Hej. Hej. Och jag kan bara säga att den här veckan så har jag laddat. Jag har laddat både bingospelen och jag har laddat lådorna där borta. Och det är ju miljoner och det är bilar och det är resor och det är möbler. Fast ni kan ju allt det här och det är väldigt, väldigt skönt. Några som är bra på att spela bingo då? Ja, det är de. Men de är framförallt mycket bättre på att spela musik. Det är våran fantastiska husband. Ge dem folkens jubel, för här har vi Mikko! Micke! Perra! Och den fantastiska kapellmästaren Mattias Billund! Något som jag också laddade då, när jag ändå passade på att ladda, det var ju finalspelet, och där har jag gömt 2 miljoner kronor. Här sitter Mimmi och Hampus ifrån Edsbyn. Hur känns det egentligen? Nervöst. Ja, du vet att du är jättenervös, Mimmi. Hur är det med dig, Hampus? Jag är nervös, jag var. Du är också nervös? Ja. Vill ni jag ska hjälpa er och massera det eller någonting? För alltså, det har ju varit ganska traumatiskt för er de senaste 2 veckorna, har jag hört. Ja. Mm. Det började med att ni vann då finalspelet, eller hur? Att ni skulle få komma hit, men då höll ni på med kattfödsel samtidigt. Ja, det stämmer bra. Men hur fick ni reda på? Tittade ni på programmet, eller? Ja, det gjorde vi. Ja. Och så kom den kattunge? Ja, ungefär. Ni sprang emellan liksom? Ja, jag gjorde det i alla fall. Ja. Och då får ni reda på att ni ska spela om 2 miljoner kronor. Mm. Hur många kattungar blev det allt som allt? 9 kattungar. 9 kattungar. Ja. Mm. Välkomna och lycka till lite senare. Det är ju en drömgrej att få komma hit och spela finalspelet. Och det kan faktiskt vara du där hemma som får göra detta. Men då måste du ha en lott i näven. Och det här är väldigt enkelt. Det kan du fortfarande skaffa. Då skickar du info till 72030. Eller så kan du gå ut på bingolotto.se och så skaffar du en lott. Och så är du med på alltihopa ikväll. För jag har nämligen laddat bilchansen. Det är ni! Där ser ni då, det gömmer sig 10 stycken bilar. Det är kontanter, alla upp till 50 000 kronor. Och de här ska ju då bli era. Alla med lott kan ringa på det. 099 315 80. Och vi har ju då Beetle, säger vi där. En Passat sportkombi. Och den finaste bilen, den är alltså värd 329 300 kronor. Väldigt, väldigt enkelt. Ni ringer in till mig och har då alltså chansen att vinna en bil. Det är grejer. Nu hör ni, nu har vi fått säga hej till varandra. Nu tänkte jag att ni ska få säga hej till kvällens första gäst. Jag fick lära känna honom lite närmare nu i vintras, och det ska ni få göra lite senare i programmet också. Men först av allt ska ni få säga hej till Carl Einar Häckner! Hej till publiken, är ni där? Och då svarar ni, jag Carl Einar Häckner, vi är här. Hej till publiken, är ni där? Fan vad dålig. Vi tar det en gång till. Hej till publiken, är ni där? Det var jättebra, alla var med utom en. Damen där med de fina barnen, du som har svart klänning, du där. Så nu tar vi bara du och jag. Hej vackra damen, där på första bänken, är du här?
Det finns så många hemska sätt att dö på. Dum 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 dum. Har ni hört om han som svalde en pingpongboll? Den kom från nära håll. Han tappade kontroll i en perfekt smash. Nu är han tillsammans med Johnny Cash. Har ni hört om han som kom ifrån Warszawa? Han värmde sig i en grop med lava. Ja, han hette Matti. Han var jämt så spattig för han drack en 20 koppar kaffe från Java. En matematiker ifrån Järna. Han var ganska skarp, han satt i en park. Men så började han att dila knark. Han var inte så cool när han satt på sin stol. Till slut väntade på sin dom. När han vaknade var han bakom lås och bom. Det finns så många hemska sätt att dö på. Hej till publiken, är ni där? En gång till, ja. Hej till publiken, är ni där? En konverterad republikan älskade äta banan. Men så började han äta svamp. Nu hatar han Donald Trump. En utsvulten hungrig kannibal. Han led stora kval. Han hade inget val. För han åt upp alla sina kompisar på sitt studentbal. Det var inte så kul när han kom ut på skolgården själv. Och alla föräldrarna stod där och de frågade: var i alla barnen? Jo, de är i magen på kannibalen. Ja! Det finns så många hemska sätt att dö på. Har ni hört om han som sprängde sig i bitar? Han ville ha ut mer av sig själv. Han hade en läderjacka med nitar. Och han kallade polisen för plitar. En nyinflyttad trollkar i Gränna. Sin magiska stjärt kunde han bränna. På sin antända fis kogade han polkagris. Inga grannar lärde han känna. För grannsämjan den dog. Det finns så många hemska sätt att dö på. Hej till publiken, är ni där? Hej till publiken, är ni där? Men så kan man ju vara kompis med Jack the Ripper. Och plötsligt så drar han fram sin kniv. Men bor man som vi gör i ett flipper, ja, då får vi jämt ett nytt liv. Så det är ingen idé att sitta där och sörja. För nu ska programmet strax börja. Allt man behöver är en femkrona. Välkommen, nu börjar programmet. Ja, varmt välkommen Carl-Einar Häckner. Kom och sätt hos mig nu. Ja, kan du göra. Vet du vad? Vi börjar kvällen som vi brukar göra. Det ska vi göra med att spela ettans bingo. Kika, här ska ni få se vilka vinster. Vi drar igång första bingon friskt med sport- och fritidsprylar. Fortsätter med en ny teknik till hemmet. Och dessutom hittar vi 15 000 kronor till inredning. I potten ligger en weekendresa till Amsterdam. Och här finns också en semesterresa till valfritt resmål. Vi avrundar med en rejäl kontantvinst på hela 50 000 kronor. Lycka till! Se där ja, då var vi igång med ettans bingo. Och första utropet är då Gustav 49, 4, 9. Niklas 45, 4, 5. Ivar 20, 2, 0. Olof 64, 64. Ja, du brukar spela bingo.
men jag förstår hur det går till. Ja, det är bra. Niklas 39. 3-9. Niklas. Vågrätt rad alltså. Ivar 23. 2-3. Spelar du bingo? Alltid. Niklas 32. 3-2. Gustav 47, 4-7. Olof 71, 7-1. Och här har vi fina gäster. Finska föreningen ifrån Mariestad. Välkomna hit. Bertil 1 kommer här. Enkel 1. Ivar 19, 1-9. Hej, finska föreningen, är ni här? Tyvärr. Bertil 14, 1-4. Här kommer Niklas 37, 3-7. Niklas 44, 4-4. Bra. Gustav 60, 6-0. Carol Hägg. Gustav 46, 4-6. Och redan någon som fick bingo. Bertil 12, 1-2. Carola är det. Ja, jag hade den faktiskt. Olof 70, 7-0. Här kommer Niklas 41, 4-1. Ivar 22, 2-2. Grattis. Niklas 35, 3-5. Gustav 59, 5-9. Så har vi Olof 67, 6-7. Så där var det hela färdigt. Grattis säger vi till som fick bingo. 099 400 32 32 ska ni ringa. Och jag har ju samtliga lådor kvar som väntar på er. Tack husbandet! Tack, kom upp! Ja, Kalena tog den här låten 14 maj och... Carola Häggqvist. Carola Häggqvist. Ja, men ursäkta mig, ursäkta mig. Ursäkta. Idag är det den 15 maj. Ja, men, ja. Ja. Men i slutet av låten så blir det den 15 maj. I det texten. Är så alltså. Ja, så är det. Ja, det är värt en extra applåd tycker jag. Bra grabbar, bra val. Så det är jag. Hörrni, jag ska påminna om våran bilchans vi har här idag. Nu ska vi se, här har vi den snart bakom mig, tror jag. Om jag knäpper lite med fingrarna kanske. Titta, funkar. Jag kan också trolla, ser du det? Då är det ju så att alla med lott kan ringa på den. Och jag vet inte om vi kanske kan smygkika lite grann. Är det okej? Okay? Jag prövar att se om jag kan få fram det. Där, ja. Där har vi alltså gömt 5 bilar. Och sen gäller det att para ihop så att man får 2 likadana. Nu tar jag bort dem igen. Sådär. Ja, ring på detta. Alla ni med lott 099 315 80 ska ni ringa då. Nu, Kalena, hej, hur mår du? Jo, men bra, det är jätteroligt va? Det är exalterande. Har du fått sova lite? Ja, lite. Jag sov alltid lite innan då. Ja, varför gör du det? Nej, jag blir trött direkt. Jag tror det är nervositet eller någonting. Så kopplar systemet av helt bara. Så bara... Ja, för jag såg bara dina ben sticka upp här förut i en soffa.
Det är fantastiskt liksom, att ladda upp med sömn. Det ska jag aldrig fixa. Alltså, du, man ska skriva ditt visitkort. Du är varietéartist, du är trollkarl, du är låtskrivare, du är skådespelare, du är krönikör. Du är så vansinnigt många saker. Mm. Mm. Hur är du egentligen? Om jag måste välja en av dem så är jag ju trollkarl mest. Men nej, jag vet inte. Jag är väl en nyfiken person, tror jag. Så jag vill pröva på olika saker och vill testa grejer. Kanske att jag vill erövra saker. Mm. Kunskap eller lära mig och gå vidare. Liksom. Är det roligast att trolla av alla de här sakerna? Nej, det är blandningen av att hitta nya kickar med det gamla man har. Och så får man en ny vinkel på det i något nytt sammanhang. Och så där. Jag är kanske bäst på att trolla egentligen. Men... Ja, varför kom intresset från trollningen egentligen? Ja, det var när jag var liten och... Min farmor trollade bort en kapsyl och så trollade hon fram den igen bakom örat på mig. En Ramlösa kapsyl. Sen så trollade hon bort den igen och sen dess letade efter den. Och jag har fortfarande inte hittat den? Nej, eller så hittar den varje dag. Men det är som en bild för liv eller för nyfikenhet eller för att söka. Liksom. Men sen är det humor som är viktigt för mig, att få in humor också, ofta. Hur mycket har farmor betytt för dig? Allt, tror jag. För hon bodde i Jönköping och mamma och pappa hade skilt sig och jag var där mycket. Och pappa kom dit och så började jag trolla där. Och farmor hade grejer på vinden och jag brukade plocka ner dem. Jag och farmor, vi fick inte det för det var pappas gamla trollerigrejer. Men vi gjorde det ändå. Och så packade vi upp de här grejerna. Och man fick liksom en hemlighet. Som man fick leva ut där. Liksom. Ja, och just att få självförtroende genom hemligheter liksom. Så många år har du hållit på. Vi har faktiskt lite bilder vi kan kika på. Och du har rest, du har varit i Australien, du har varit i Tyskland och jobbat. Du har egentligen hela världen i din hand. Så. Det var en dröm när jag var liten att få åka utomlands och uppträda. Och att vara på Liseberg och varit här. Liksom I sommar är det 20-årsjubileum där. Ja, 20 år i rad på Liseberg. Ja. Alltså. Det är fantastiskt. Ja, det är det. Jag kan säga, det är det. När mina barn var små, det såg liksom överst på deras topplista att få gå och titta på dig. De älskade det. Ja. Men var får du liksom alla idéer ifrån? För det är ju tokigt det du gör. Ja, men jag letar efter liknelser för liv. Och liksom påminnelser om att man finns. Att känna närvaro liksom, i det man gör. Mm. Och konst är ju det. Och att få hålla på och uppträda. Och... Ja, men typ den. Var fick du idén till den? Ja, Vad är du för något? Jag ligger på en... Det är som Lucky Luke, va? Det är alltid bröderna Dalton och ligger och ska bli överkörd av ett tåg, va? Ja. Och så jag tror att det var idén. För det var ett tåg med den varietén. Ja. Så själva idén var att jag låg på en tågräl så skulle jag just bli överkörd. Men jag kommer ut då innan jag hinner bli det. Fantastiskt! Ja, jag tycker det. Ja. Tycker inte ni det? Fantastiskt. Men jag menar, det är viktigt. Det viktiga är ju att det funkar för en själv. Liksom. Att du själv har roligt. Och så att man kommer igång. Ja, ja. Så, ja. Du sitter kvar hos mig? Ja. Ja, vi ska få se en massa trolleri också. Nu ska vi se, nu har vi någon på tråden. Hallå! Tack så mycket. Hej, hej! Vad heter du? Ida. Och ringer ifrån? Värmde. Hejsan, Ida, välkommen. Tack så mycket. Vad har du gjort idag? Jag har jobbat. Har du jobbat? Ja. Berätta, vad jobbar du med? Ja. På ett café. Okej, vad roligt. För Mimmi som här ska spela finalspelet, hon har också ett café uppe i Edsbyn. Har du gått åt många bullar idag? Ja, en del. En hel del. Du, Ida, nu ska vi ta och kika till våra lådor här. Du får börja först av alla. Vilket nummer ska vi ta, Filip? Nummer 6. Vem är Filip? Det är min kille. Det är din, vad sa du, din? Min kille. Din kille, ja. Mimmi och jag var annars överens om att det var alltid tjejerna som bestämmer. Men Ida, vad sa du? Nummer? Vi tar nummer 6. Nummer 6. Då ska vi se vad vi hittar här. Kolla här. Hittar vi Carl Einars varieté. Ja, det här är grejer, Ida. Nu får du nästan berätta, Carl-Einar. Vad har du hittat på? Ja, hej Ida. Det är så här. Det du har fått är... Ja, Ida, ja. Ja. Du ska få resa till Berlin.
Ja, en lång helg med Resa Hotell och du har chans att uppleva spännande varietéer. Det finns två varietéer, Chameleon och varieté i Vintergatten. Och det sprudlar i Berlin. Du kan äta god mat på Åderberger Strasse, strosa runt. Dessutom får du en resa till Göteborg i sommar och gå på min varieté på Liseberg som börjar 8 juli om du vill det. Det får du. Jaha, vad kul. Vad roligt, Ida. Den här vinsten är värd 30 000 kronor, står det. 30 000 kronor. Grattis, Ida. Får bara fråga, tar du med dig Filip? Ja, det är klart. Det är klart. Ja, det är bra. Hälsa honom, ge honom en puss. Ha det bra, hej då. Hej då. Vad roligt. Nu ska vi se vem som ringer. Hallå. Ja, det är Gunilla. Hej, Gunilla ringer ifrån? Kramfors. Välkommen, Gunilla. Tack. Nu du, nu ska du få välja. Ettan, tvåan, trean, fyran, femman. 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 Ja. Mm-hmm. Ja, du Gunilla, nu ska vi spela färgfemma. Det här är ju roligt, va? Var vill du börja? Ja, vi börjar väl med femman. Femman igen? Har du hunnit tänka på lite siffror eller hur är det? Nej. Nej. Femman ger dig hemelektronik för 15 000. Och vad fortsätta? 10. 10. Inte lila nu då. Nej då. Här har du mat för 50 000. Oj. Va? Det var inte dumt. Nej, det är jättebra. Och du får fortsätta också. Ja, då tar vi 8. 8? Ja. Gunilla. Ja. Har du det tråkigt i Kramfors idag eller? Om jag har det tråkigt. Ja, har du det eller? Har du det bra eller hur har du det? Ja, jag har det jättebra. Ja, nu mår du ännu bättre när du är 1 miljon! Ja, jag tog på mina barns födelsedatum. Nej, var det så? Ja. Men Gunilla, det här är ju inte klokt. Vad, det är inte klokt? Nej, det är inte klokt. Alltså 15 000 hemelektronik, mat 50 000 och sen miljon. Du är miljonär, Gunilla. Ja. Grattis. Tack så mycket. Fortsätt att spela Bingolotto och ha det bra. Ja. Hej då. Tack. Hej då. Oj, oj, oj. Jag kan känna det i kroppen sådär när någon vinner 1 miljon faktiskt. Hörrni, vi ska ta och kika på första sidan på lotten. Serie och lottnummer. För nu har vi utlottning av köksutrustning. Och det här hörrni, det är grejer det. För nu ska ni alltså få ta fram 4 vinnare som kommer vinna grejer till värde av 30 000 kronor. Har du då serie 1938 och lottnummer 23 283? Då har du vunnit det. Vi tar en vinnare till. Serie 1933 och lottnummer 19473. Grattis. Nästa vinnare, serie 1932 och lottnummer 59369. Och så då sista vinnaren, serie 1933 och lottnummer 40855. Köksutrustning för 30 000 kronor. Och här bakom har vi mer grejer. Här har vi då bilchansen. Alla som sitter med lott kan ringa på den. Telefonnumret är 099-315-80. Och jag vet inte. Jo, jag tror jag visar bilarna. Jo, jag gör det. Ska inte göra det. Jo. Vi gör det där magic igen. Ja. Där ligger de. Memorerar ni det så vet ni det. För sen när ni ringer till mig så kommer ni få para ihop 2 stycken. Blir det ett par så har ni vunnit detta. Kontanter eller en bil. Bra! Nu hörni, ska vi få besök på scenen. Det här är en väldigt, väldigt speciell artist. Han levde som hemlös i Nashville. Då hittar Jill Johnson honom. Tar med honom till sin veranda. Och sen dess så är han varmt välkommen i våra hjärtan här i Sverige. Ge honom en varm applåd. Här kommer Doug Sears. I worked hard over line.
got nothing to show but a broken back. I've been in so much trouble with love, I got me a heart attack. Stop trying to keep friends around, 'cause I'm tired of being something I'm not. And all the things my daddy promised me, somehow he forgot. Sometimes I change my ways, or I won't be living long. I just need one damn doctor, just one time to tell me what I'm doing wrong. Pushing me, pushing me, pushing me. Sometimes I feel like I'm walking on the edge of the world, riding the storm of life in the dead man's curve. Åh, vad härligt. Hörrni, nu är det dags för tvåans bingo. Kika in vad vi har för fina vinster. I tvåans bingo finns alla möjliga spännande vinster. Som kontantvinster på 15 000 kronor. Ny heminredning kan det bli. Liksom 15 000 kronor hemelektronik. Eller allt du behöver till köket för lika mycket. En valfri semesterresa värd 20 000 finns också. Och toppvinsten är en ny bil. En Volkswagen Beetle värd 223 800 kronor. Bilar och återbilar. Här är tvåans bingo. Och första utropet är då Olof 70. 7-0. Gustav 52. 5-2. Mm.
Bertil 13, 1-3. Hör du vilken låt? Jag måste lyssna. Olof 68, 6-8. Nej, den är svårare. Gustav 58, 5-8. Niklas 40, 4-0. Ivar 25, 2-5. Han är skåning, är han, så sjunger han. Olof 69, 6-9. Var sjöng på tv för några miljoner personer igår kväll. Olof 74, 7-4. Han var på tv-kår. Niklas 33, 3-3. Frans, våra Eurovision som kom. Det är hans låt här. Jajamän. Jag miss... Ivar 28, 2-8. Bertil 3, enkel 3. Niklas 45, 4-5. Och här ser vi Sjöbo-gäster. PRO ifrån Sjöbo. Välkomna, vad kul att ni är här. Ivar 27, 2-7. Olof 66, 6-6. Bertil 8, enkel 8. Vi kom femma i år. Gjorde vi det? Vad roligt. Ivar 29, 2-9. Femma, det är bra. Det är jättebra. Bertil 9, enkel 9. Niklas 37, 3-7. Olof 62, 6-2. Niklas 32, 3-2. Gustav 55, 5-5. Bertil 11, 1-1. Gustav 48, 4-8. Mimmi och Hampus i bild. Kommer Ivar 18, 1-8. Bertil 2, enkel 2. Det är olika, olika många andra. Det var det, Bingo, ja. Vi säger grattis till er som fick detta. Ring till mig. Jag har fyra lådor kvar. 099 432 32 ska ni ringa om ni har fått bingo. Tack så mycket, Husbandet. Oh. Yeah. Kalina och jag, vi lyckades liksom bena ut. Det var Frans låt från Mello igår. Absolut. Ja. Vi gjorde allt bra. För att dölja det. Femma kom man. Det är lite värt. Kan vi inte skicka en applåd till Frans och tacka för en bra placering? Oh. Det gör vi. Absolut. Ja, hörni. Bilchansen har vi ju laddat idag. Jag har den här bakom mig nu. Eller nya. Ser du? Där ser vi också var de ligger någonstans. Och det är ju då bara att hitta en likadan så har ni vunnit den här. Alla med lott kan ringa på detta. 099 315 80 är numret som ni ska ringa då.
Ja. Var ska man hitta den? Man ska hitta den likadan, typ som Memory. Alltså. Ja, Memory. Ja, ja, det vet jag. Så. Mm. Jag såg att du satt och fipplade med någonting förr. Vad håller du på med där egentligen? Har du grejer på gång eller? Ja. Jo, jag tänkte, alltså, om du bara håller i den. Du håller den hårt så här, det här repet då. Stretcha. Det stretchar inte va? Det stretchar inte, nej. Nej, det stretchar inte. Nej. Okej, bara, släpp. Nu kan du släppa. Okay. Ja, repet är undersökt. Jag ska nu göra ett konststycke för er här. Jag ska alltså klippa av repet. Så kan vi se här. Här har vi saxen. Så. Ska vi se här. Så. Men gud. Oj, jag klippte av fingret. Nej, jag bara skojar. Lite humor så här på söndag. Jag ska nu laga det här repet, kära publik. Vet ni hur jag gör när jag lagar saker? Jag säger hocko-pocko-pocko-pocko-pocko-pocko-pocko. Nu ska få hjälpa mig att göra det. Kan ni säga allesammans? Säg hocko-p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 ocko. Nej, men ni måste ju säga det som att du förstår meningen bakom orden. Säg hocko-pocko-pocko-pocko-pocko-pocko. Hocko-pocko-pocko-pocko-pocko-pocko. Tada! Tack för den vänliga applåden. Vill ni lära er hur det går till? Ja. Vill alla lära sig hur det går till? Ja. Okej, då ska jag visa dig två gånger. Då får ni dubbelt så stor chans att lära sig hur detta går till. Två gånger kommer jag klippa av det. Två gånger ska vi klippa av det. Ska vi se. Nej, inte en gång till. Det vore ju upprepning. Man kan ju inte göra samma skämt två gånger. Det går ju inte. Det funkar inte alls. Ska vi se. Och nej, det var så långt ifrån. Det var ju här nere. Här nere. Man måste ha kul själv också. Ja, vi räknar repet tillsammans. Är ni med? Mm. Ja, vi räknar här då. Vi har alltså en. Sen så har vi. Två. Och sen så har vi. Tre. Tre stycken rep här. Nu så ska jag ta och visa hur man lagar det här repet. Jag ska visa det två gånger, då får ni dubbelt så stor chans. Alltså. När jag lagar saker i mitt liv så använder jag mig då alltså av att jag säger hocko pocko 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 pocko. Och det har ni lärt er. Men det är en sak till. Jag har också med mig magiskt salt. Ja, magiskt salt. Så ibland så frågar publiken var jag förvarar mitt magiska salt. När jag inte är här då gör det här repnamnet. Då så svarar jag alltid i min replokal. Ja, jag skrattar alltid ensam när jag gör det här. Men det fungerar. Titta, jag säger bara hocko pocko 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 pocko. Jag kollar, vet du. Det är inte klokt. Men det visar ju inte. Kolla, Eva. Ja. Du visar ju inte hur du gjorde, för jag såg ingenting. Nej, men det är det som är meningen med trolleri, va? Fantastiskt. Ja. Va? Säg bara hocko pocko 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 pocko. Hocko pocko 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 pocko. Vi ska se om jag säger hocko pocko pocko pocko. Kanske jag får en telefonör. Ja. Ja. Har du mer grejer på lager förresten? Ja, det vill du ta nu. Vi vill ta lite senare. Mm. Ja, du har det. Nu ska vi se. Vem har jag på tråden? Hallå? Hallå, det var Folke Andersson. Och var ringer du ifrån? Jag ringer från Åby utanför Norrköping. Ja, det visste jag faktiskt att det låg där. Ja. Du, var roligt, Folke. Har du haft en bra dag idag eller? Ja, det har varit skapligt. Ja, skapligt. Är, ja. Är du bra på att trolla? Nej, jag kan inte det där. Inte alls? Nej. Men jag kan nog vara ganska bra på att trolla nu. Det hoppas jag. Mm. För nu ska du få välja en låda här. Nummer två. Nummer två. Till Folke i Åby. Och vet du vad, Folke? Du ska ut och resa med fritidsresa. Det blir ju inte så dumt kanske. Gillar du att resa? Ja då. Va? Ska det vara sol på näsan eller vill du vandra i bergen? Eller vad tycker du mest om? Nej, vandra i berg går inte. Nej. Sol på näsan? Vi får se. Vi får se vad det blir. Först ska du få välja A, B eller C så får du lite respengar med också. B. B. Då kikar vi. Och där hittade vi 5000 kronor. Och så ska vi då skicka med väg dig någonstans. Här finns, det finns, den där kan jag bara säga. Medelhavskryssning, den har jag varit på. Det var fruktansvärt trevligt. Ska du falla i smaken eller? Ja, för all del. Va?
Mallorca, Mexiko, Maldiverna, Jamaica, Sardinien. Folke? Ja? Du ska få åka till Mexiko. Imperia. Vilken rolig resa, va? Det blir inte så dumt. Det blir inte. Den är värd 50 000 kronor. Ja, tack. Så till Mexiko åker du och sen får du med dig 5 000 kronor i pengar. Tackar. Grattis. Tack för att du ringde. Hej då. Hej då, hej då. Mexiko, vad fettigt. Nu ska vi se, vem ringer nu? Hallå? Hallå? Hej, vem är det som ringer? Sonja. Sonja, och ringer ifrån? Norrtälje. Norrtälje. Välkommen, Sonja. Du låter snäll. Jag är det, tror jag. Du är det? Vilka brukar säga att du är snäll? Ja, inte något speciella. Barnen kanske. Barnen kanske, ja. Du, Sonja, nu ska vi kika här. Nu har vi ettan, trean och fyran kvar. Vilken vill du ha? Jo, nummer ett. Nummer ett. Vi slår till med ettan. Den kommer här och då har du vunnit liv i luckan. Ja. Och jag känner någonstans, det här spelet brukar alltid vara lite farligt. Kan inte du komma, Kalena, och hjälpa mig här? För att här har vi då en A, en B och en C-lucka. Och så gömmer de alltid saker här i liksom sådär, när det är vinst, förstår du? Ja, ja. Förstår. Och Sonja, här kan du alltså vinna minimum 15 000. Men väljer du rätt lucka, A, B eller C, så kan det bli 30 000 kronor. Vilken vill du ha? Carlina Hettner, han skriver med C, va? Han skriver med C, ja, precis! Ja, jag tror du skulle fråga om jag visste. Jag tar C. Nej. Du tar C. Du tar C. Ja. Ja. Då Kalina, får du ställa det här under. Mm. Ja, nu är jag nervös. Blir du nervös nu? Ja, och så får du rycka den här. Ska vi se om det. Om det är något liv i luckan. Ett, två, tre. Nej, det var inte det. Men det var 15 000 kronor till dig, Sonja. Kan du inte bara kolla B också då, för säkerhet? Och där var det massa fesar, ja, precis. Men Sonja, du har vunnit 15 000 kronor. Det tackar jag. Ja, grattis. Tack för att du ringde. Ha det bra, hej då, hej då. Hej. Så där, nu får vi gå och sätta oss igen. Nu har det blivit... Ja, här ska du få... Ja, du fick med dig en fes, ja. Vi har lite utlottning och det är sport och fritid som gäller. Ni kollar på första sidan på lotten och ser om ni har vunnit. Vi tar nämligen fram 24 stycken vinnare. Och värdet är då 2000 kronor. Det här väljer ni precis fritt. Kläder, bollar, skor. Alltså bara lottnummer. Och har du då lottnummer 47 899 så har du vunnit peppar. Vi tar ett lottnummer till. Och då är det 37 648. Och så då sista lottnumret. Oavsett serie då. 44 332. Grattis säger vi till alla er 24 som har vunnit detta. Jag vill bara lägga en liten påminnelse på bilchansen om vi tar och tänder upp den igen. Det är ju så att alla ni med lott kan ringa in och vinna en bil. 099-315-80 är numret ni ska ringa då. Och där ser ni då var de ligger. Sen gäller det att hitta en likadan och få par. Så har ni vunnit den bilen. Det kan ni göra. 099-315-80. Du, Carlina. Mm. Är du en glad eller är du en ledsen clown? Ja, det var väl bra frågat. Mm. Nej, jag är både och. Så, du är både som, och, ja. Som alla. Men jag brukar inte definiera mig som glad eller ledsen. Men jag kan gärna känna mig att det finns clowneri i det jag gör. Så. Mm. Jag fick så här lite grann när jag läste på om dig nu. Att, kan det vara så att du har blivit gladare och gladare ju äldre du har blivit? I och med att du hade en ganska speciell barndom. Jag tror jag har lärt mig att acceptera mer och mer vem jag är. Liksom. Man får använda sig av det man har, tycker jag. Och lära sig att förstå sig själv med de brister man som alla kanske har. Men jag har alltid hållit på liksom, att försöka. Men jag tycker det är mycket. Jag skulle inte vilja vara 20 år igen, tror jag, egentligen. Mm. Men jag hade det bra när jag var 20. Men det är ju alltid bättre att bli äldre. Och helst vill man ju bli riktigt gammal. Riktigt, riktigt gammal, Du, om jag säger syster Yster, mm. Ja, Marie-Louise, din syster, kan du berätta bara kort om henne? Ja, jag har en syster som inte finns längre som
2 år äldre än mig och hon gick bort 2005. Och hon hade en sjukdom som heter Rex-syndrom. Och det är när man har ett fel på hypotenusan någonstans inne i. Mm. Ja. Och det blev, hon stannade i utvecklingen efter 1,5 år. Märkte mamma det och pappa. Och sen så fastnade det där. Liksom. Så hon blev aldrig mer än som ett spädbarn i utvecklingen. Och det Kalina, märkte man inte först, va? Nej. Kalina har skrivit Livets karusell. Det är olika kröniker som du har samlat. Jag läste den här boken och det tog mig ungefär en minut. Så började jag gråta. Mm. Och jag ska se den här bilden. Kan du läsa lite för oss? Från första sidan i Livets karusell. Jag tänker ofta på dig, syster Yster. Vi hälsade på min syster Yster utanför stan. Åkte den där milen. Jag satt där med hennes kompisar och åt schwarzwaldtårta. Hälften av tårtan hamnade mest utanför deras munnar. Åke petade sig hela tiden i ögat med en sked. Det kliade väl. Och sen var det Marie-Louises andra kompis, Naomi. Hon satt och speglade sig i handen. Handen var som en spegel. Hon var vacker, orientalisk, som klippt ur en James Bond-film. Och hon höll upp handen hela tiden och rörde den fram och tillbaka. Tittade på sig själv i handen. Det var som en stumfilm. Vi andra var utanför hennes egen bubbla. Marie-Louise och hennes kompisar, de var speciella. De var trolleribarn, original, behövde vård och hjälp med allt. Men såg ut som mig i hud och skinn med munnar och ljud. Men de pratade inte, de lät. Och det var så tydligt att de var fast där på Sagåsens vårdhem, som det hette i Kållered. Där skulle de vara, där de kunde inte välja. De kunde inte åka till Jönköping och hälsa på farmor. Eller åka utomlands, eller åka på indianläger. Mamma märkte tidigt att något var fel när Marie-Louise försvann in i sin egen värld. Jag gick om henne i utvecklingen fast jag var nästan 2 år yngre. Hon dunkade huvudet i väggen när jag skrattade och lekte. Och när vi skulle fotografera oss så var hon frånvarande. Det var hemskt för båda mina föräldrar, men värst för mamma. Jag glömmer aldrig. Mamma var nog rädd för att tappa greppet och bryta ihop. Hon måste haft ett hårt tryck på sig och fixa det allra viktigaste. Mig då. Och ta hand om oss. Sin sorg och jobba och tjäna pengar. Och fixa våra liv. Men hon gjorde det. Jag glömmer aldrig vad min mamma gjorde för mig. Fantastiskt. Det är på något vis som när du läser det här så blir hon levande. Alltså hennes själ blir levande. Mm. Tack så jättemycket. Mm. Ja. Ja, vet ni vad? Vi ger Kalina en jätteapplåd. Fortsätt att skriva, Kalina. Ja. Du skriver fantastiskt, måste jag säga. Tack. Vi ska faktiskt bryta den här stämningen och ge oss på treans bingo. Och här har vi fina vinster. I treans bingo kan du vinna inte bara mat utan också ny köksutrustning för 5 000 kronor. Du kan också vinna inredning för 10 000 kronor. Och så finns här en lyxkryssning som går till Åland. Och sist men störst, en riktigt maffig kryssning i Medelhavet värd 35 000 kronor. En ljuvlig resa kan jag säga som jag tillbringade med 100 vinnare för några veckor sedan. Då är treans bingo gång och vi börjar med Olof 74. 7-4. Här kommer Gustav 60. 6-0. Olof 61. 6-1. Bertil 9. Enkel 9. Gustav 50. 5-0. Ivar 23. 2-3.
Niklas 37. 3, 7. Olof 73. 7, 3. Det sitter kvar. Ja. Gustav 53. 5, 3. Bertil 1, enkel etta. Niklas 36, 3, 6. Ivar 18, 1, 8. Olof 63, 6, 3. Och jag har 4 redan. Mm-hmm. Ivar 22, 2, 2. Våg detta är det som gäller. Olof 70, 7, 0. Jag fick bingo förra veckan och då höll jag på att skrika järn med för att jag Bertil 15, 1, 5. Vad vann det var? Ja. Kul. Här kommer Niklas 33, 3, 3. Bertil 11, 1, 1. Oho! Har vi Bertil 8. Vi är samma bord dessutom. Gustav 47, 4, 7. Kan du låta någon? Ja, kan jag faktiskt. Olof 65, 6, 5. Men det här var inte enkelt kan jag säga. Fan vad svårt. Mm. Gustav 46, 4, 6. Niklas 32, 3, 2. Ivar 21, 2, 1. Finito det hela. Bingo, bingo. Grattis säger vi till er som fick det. Ring till mig 099-432-32. Vi har ju faktiskt en färgfemma kvar också. Det är ni. Tack till husbandet. Det här var ingen lätt uppgift. Och då måste jag nästan berätta vad det var för låt. För det här var, ja, det var alltså Ukraina som vann igår Eurovision Song Contest. Hon hette Jamala. Jamala. Och låten hette... Ja, på svenska kan jag bara säga, men ja. 1944. 1944, ja, wow. Precis. Tack så jättemycket. Ja, hörni. Om ni nu inte fick bingo, det är ju så fantastiskt bingolotto att vi ger ju alla chansen att vinna. Och har du inte fått bingo så kan du alltså ringa på jackpot-hjulet. Alltså det här tycker jag är så otroligt. Inte har fått bingo, då kan du vinna minst 408 000 kronor. Vi klockar igång den för den ska öka på sig. Där ser ni. Och då, ni som inte har fått bingo, då ska ni ringa 099 315 45. Gör detta, det kan ju bli närmare en halv miljon kronor. Det är bra grejer. På nitlott va? Då ska vi se om vi har någon på tråden. Hallå? Hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Eva. Eva, välkommen. Tack. Ja, sugen på en ny bil eller? Tack så mycket. Är du det? Är du sugen på en ny bil? Ja då. Ja, jag kan tänka mig det. Du har väl spanat in bilchansen nu, har du gjort det? Oh ja. Ja, det är bra, bra. Okej, Eva, vi kan väl sätta igång. Mm. Ja, vad vill du ha för siffra? Nummer 7. Ja, där har vi bilarna som var på plats från början. Nummer 7, ska vi se vad vi hittar där. Eva? Ja. Alltså,
Alltså du har ju vunnit en bil, det är helt fantastiskt. Ja, du har vunnit en Volkswagen Beetle. Den ser ju jättetuff ut. 223 800 kronor är den värd. Tack så mycket. Nu får de passa sig i Åstorp när de ser Eva köra omkring en Volkswagen Beetle. Yes. Tack för att du ringde till oss. Tack, tack. Ha det bra, bra. Hej då. Tack, tack. Ja, du, jag ser att du ser imponerad ut, men så här funkar det på bingolotten, förstår du? Ja. Vi ska ta vår traditionella enliga paus på en halvtimme. Här i fyran drar då hockeyn igång, så vet ni det. Det är Sverige-Schweiz som spelar. Så slå över, häng på och kika på nyheterna och så hänger ni på bingolotto i sjuan. För då ska ni få höra mer av Karl-Einar och sen ska vi ha finalchansen. Vi ses om ett litet tag. Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar, Fritidsresor, Sensimar Resorts, Hotell för vuxna. Bingolotto presenteras av 30.se, vitvaror på nätet, och Euroflorist, blombud i butik och på nätet. Vi igången igen. Välkomna till Göteborg och till Bingo-studion. Alltså det är ett fantastiskt program, Bingolotto, måste jag verkligen säga. Även om man inte får bingo så kan man ju vinna. Och ikväll så kan jag alltså vinna jackpotten. Förstår ni? 433 170 kronor är den uppe i nu. Den kommer bara ticka på sådär. Så alla ni som inte har fått bingo, ring in till mig nu. Alltså det är ju världens chans. 099 315 45 ska ni ringa. Passa på det bara att ringa hur mycket som helst. 350 kan du nog bli bort och säga. Nu hör ni, ska vi få våran fantastiska gäst på scenen. En sådan estradör. Och lyssna på den här texten och den här musiken. Han har skrivit den helt själv. En varm applåd. Lyssna och njut. Här kommer Karl-Einar Häckner och hans siluett. Da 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 da. Jag är ihop med en silhuett. Hon är vacker, skuren snett. Hon är rätt, hon är min silhuett. Vi ses bara ibland när jag sover i hamn. Hemma själv med upp. Ligger vi en stund bakom varann. Famn i famn. Da-dam, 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 da-dam. Dam, da-dam, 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 da-dam. Min silhuett och jag i ett fönster som drar. Du skuggar så vackert mot min vägg när du fladdrar förbi. Kan inte se dig fast du sover bredvid mig avklädd. Du är rätt, du är min silhuett. Allt jag behöver i en lampa och ett sken mot min vägg. Sen är det du och jag som sover i sömn i en dröm. Ensamheten i lägenheten för dig själv, för oss. Vi är många som är ensamma.
servetter. Donare ord, Karl-Einar Häckner. Vi ger också en applåd till våran gitarrist på besök, Leif Pedan Pedersen. Ge honom en applåd. Tack så mycket. Vilken underbar låt. Jag älskar den, Karl-Einar. Jag älskar den, verkligen. Hörrni, nu ska ni ta och titta på första sidan på lotten, för nu är det utlottning igen. Och den här gången så är det en gourmetkryssning. Här ska vi käka gott, gott, gott kan jag säga. Vi letar efter serie och lottnummer. Vi tar fram 8 stycken vinnare på den här vinsten. Och värdet är då 8000 kronor var. Ett helt serie och lottnummer. Nej, förlåt mig, ett helt lottnummer oavsett serie. Och har du då lottnummer 17284 så ska du åka över Östersjön och äta gourmetmat. Grattis! Då ska vi se om jag har fått någon på tråden. Hallå! Ja, hallå, hallå Lotta! Hej! Jag har Sven-Erik på tråden. Hej. Hej Sven-Erik, hur mår du? Jo, jag mår jättebra. Vad roligt att få träffa dig igen. Ja, igen? Jajamensan, du och jag har kramats på båten på Gran Canaria på jubileumskryssningen. Men på Medelhavskryssningen? Nej, på jubileumskryssningen till Gran Canaria. Jaha. Resan, förlåt, resan. Men du, det är ju flera år sedan. Jajamensan. Varför kommer du inte hälsa på mig? Ja, säg det du. Ja, men här har jag bjudit på en kram och så kommer du. Nej, du ringer ju, det är det viktigaste. Eller hur, Sven-Erik? Jo, det är definitivt. Var det en bra kram? Ja. På vilken skala, så där 1-5, vad tyckte du om den? 10. Oh. Sven-Erik, nu ska du få välja en låda här, hör du. Okej. Okay. Ja. Då tar jag låda nummer 3. Nummer 3. Mm. Jag är bra på annat än kramas också kan jag säga. Här ska du få en färgfemma. Det lät, hörde jag nu själv. Jag är bra på annat än kramas. Ja, jag menar inte så, jag menar på att jag är bra på färgfemma. Du, nu då sätter vi igång. Vi kan ju hitta bilar här också. Yes, jag börjar med 16. 16. Se där, har du fått allt till köket. 25 000 kronor. Och sen nummer 3. Nummer 3. Titta, det här går bra. Här får du mat, 15 000. Det är jättebra. Då har du liksom grejer du kan laga det med och så sådär. Ja. Ja, fortsätt du. Så tar vi nummer 18. Nummer 18. Nej, förlåt Sven-Erik, nu var det faktiskt hemelektronik, den var lila så vi skickar tillbaka den så. Ja. Men du grejer för 40 000. Ja, det var ju bra ändå. Du. Ja. Du, Sven-Erik, ja. Ser du tvn eller? Ja, jag ser dig. Ja, du ser mig, okej. Ja. Hej då. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Då ska vi se vem som ringer. Hallå. Jo, jag heter Kent Birger Karleudd och jag heter Visum. Kent ifrån Visum. Välkommen. Ja. Vi har inte kramats, du och jag. Jo, men... Nej, men sluta! Har det? Ja. När då? Vi var i studion hos dig för 4 år sedan när Lasse Stefan tog det. Ja, okej. Okay. På Bingolotto här. Jajamän. Ja. Och jag är biodlare så jag gav dig en bort bonus. Jaha! Den är slut för länge sedan, du. Ja, det är... Kan du skicka en till? Ja, så är jag. Ja. Skicka den hit till mig. Du, då ska vi öppna sista. Var har vi? Där är 4:an. Den blir din då. Inte mycket att välja på. Nej, det är inte... Men det här är bra grejer, ser du. Nu ska du få allt till köket, Kent. Och nu läser jag faktiskt här. Du kommer att få välja massa grejer. Du väljer själv helt och hållet ett stort utbud av olika köksattiraljer. Och det är ett värde av 30 000 kronor att spendera på. Det är bra va? Det är väl mycket fina grejer. Ja. Nu Kent. Kram på dig. Ja, kram på dig. Glöm inte att skicka honungen nu.
Nej, för 15 år sedan träffade jag dig i Oskarshamns Folkets Park. Vad sa du nu? För 15 år sedan var du i Oskarshamns Folkets Park. Det är lite läbbigt här. Jag vet inte vad de ska säga. Jag förstår nu. Har vi träffats i Folkets Park också? Jajamän. Ja, berätta inget mer, Kent, nu. Nu håller vi det hemligt resten. Vi håller det hemligt, okej. Okay. Ja, ja. Men du är vår favorit. Bingo. Ja, ha det bra nu, Kent. Hej då, hej då. Hej då. Vi tar en liten påminnelse om jackpothjulet. Nu är vi snart uppe i 440 000 kronor. Alla ni som inte har fått bingo och sitter med lott i näven, ring in och så kan ni alltså vinna den här summan pengar. Fantastiskt! Nästan nu uppe i en halv miljon. 099 315 45 ska ni ringa till mig. Det här är en bra grej, vet ni. Carlina, vad ska du göra om man vann, en halv miljon? Skänka den till katthemmet i Morup. Jag tror faktiskt du ska göra det. Ja. Nej, men jag vet faktiskt inte. Nej, det hade kanske inte gjort. Nej, du behöver inte fundera. Jag tror inte du kommer vinna. Men du, nu ska vi ta upp en sak som jag känner att jag vill prata om. När man ska träffa en gäst här, jag kan berätta för alla er, så är det så att man läser på lite grann. Och jag läste en sak om Carlina som jag bara tyckte var så fantastisk. Kan du inte berätta om kondomen och vad din mamma sa till dig när du skulle uppträda med den? Kan du berätta det? Nej, ja, du fick en föreläsningsförfrågan, eller hur? Ja, det är en gammal grej med att, att jag gör den. Men så 10-12 år senare så fick jag en fråga. Det var, eller 15 år senare, 18 år senare. I Skövde kommun så hade klamydia i Skövde. Det var mycket klamydia. Säg det en gång till förra. Det var mycket klamydia. Ja. Vet ni vad det är? Ja. Nej. Ja, det är någon slags sjukdom. Och då så ville kommunen i Skövde att jag skulle ut och liksom förebygga. För de tyckte att jag kunde tillföra någonting i ämnet. Ja, för ungdomar, eller hur? För ungdomar. Ja. Och då så ska jag bli någon slags ansikt, klamydias ansikte då. Ja. Och då så sa min mamma, ja det är bra att du gör det, men det är inte för länge. Nej, precis. För man vill inte bli förknippad med klamydia för länge. Ja, men, och så skrev du en låt, eller hur? Ja, jag gjorde massa låtar och så gjorde jag 28 gig då. I Skövde och i Falköping och i Trollhättan. Runt omkring Sommarland. Ja, och förevisade bilder om hur det kunde bli om det blev fel. Och så sjöng jag låtar och så pratade jag om kärlek och sådär. Men så det var en stand-up-show liksom. Ungdomarna blev ju upplysta. Ja, de blev upplysta. De blev nervösa för jag visade bilder från Uppsala. Precis, det var ju liksom bilder hur det ser ut. English breakfast kallar jag dem då. Okay. Och paj och det var svartfältårta och fast på ett annat sätt. Ja. Och det var hemska bilder var det. Så men blev det bra resultat? Ja, det var ett jättebra resultat. Det var riktiga proffsbilder för avhandlingar. Va? Så att alla de rusade ju till och testade sig. Då. Ja. Och då gick klamydian upp. I Skövde? Ja, i Skövde och i Falköping. Väldigt mycket i Skövde och i Falköping. Nej, men för de... Och sen gick det ner då i och sen gick det ner för att de testade sig och checka pensel. Bra grej tycker jag. Ja, sjuksköterskorna de på skolan, de älskar ju det. Någonstans blir man lite sugen på att se den här kondomgrejen som du gjorde som startade alltihopa. Ja, det kan inte stämma att du ska göra det, ska du det? Nej, inte. Är det någon som har en kondom? Nej, jag har det inte. För mig har kört ändå. Detta är också ett bra tips om man vill ha en safe date. Okay. Det är ju så mycket dejter nu för tiden på internet överallt är det dejter. Så här är ett tips om man vill ha en safe date. Han har alltså en kondom, förstår ni? Nej, sluta! Inte. Så här, tips på en safe date. Ja, hur tror du det känns för mig då? Nämen gud! Presenter till publiken. Nej. Men det är ju underbart att du kan kombinera, för det här var ju ett bra budskap att ungdomarna fick lära sig att de ska skydda sig. Ja, jo, eller hur? Ja, så det är ett litet trollerinummer nästan. Och samtidigt får man skratta åt det. Ja, precis. Ja. Carl-Einar Häckner, nu har ni fått sett någonting ni inte tror. Tanterna här på första bänken håller på att svimma. Och du kan stänga munnen kan jag säga. Carl-Einar Häckner, vi ger dem en riktigt stor applåd. Ja hörni, nästa vecka så är det ju som så. Eller förresten, jag tror jag gör så här Carl-Einar. Titta på det så här. Kolla, jag kan faktiskt också trolla men jag gör det utan kondomer. Då gör jag bara så här. På söndag är jag tillbaka i stolen igen. Robert Wells, han ska springa Göteborgsvarvet. Och på scenen möter vi Maria Wells och Magnus Carlsson. Och gäst i programmet, ingen mindre än den 104-åriga bloggerskan Dagny Carlsson. Det här blir ett kul program, om ni frågar mig.
Jajamän. Ingvar alltså tillbaka efter semestern, och jag lovar att han kommer tillbaka utvilad och brunbränd med massor av vinster till er alla. Jag påminner, vi ska ta en kort paus snart, men jag vill bara påminna om jackpot-ljudet. Det här är ju en unik chans för er alla att ringa, ni som inte har fått bingo då. Nu har ni bara en minut kvar på er att ringa. Telefonnumret är då 099-315-45 som ni ska ringa. När vi kommer tillbaka så ska ni få träffa Mimmi och Campus som har åkt ner hit från Edsbyn. De är i 20-årsåldern båda två, och ikväll så har de ju då chans om bara 10 minuter, 7 minuter, så har de alltså chans att vinna hela 2 miljoner kronor i finalspelet. Det här vill ni ju inte missa. Ring på jackpot-hjulet och så tar vi ett kort pass, ses som ett litet tag. Tillbaka till den sista akten här i Bingolotto-studion. Carolina Häckner är med här under kvällen och har trollat för att gjort det mesta bus man kan göra. Men kanske ska vi trolla fram den fräckaste vinsten av dem alla nu. För nu har jag någon på tråden. Hallå! Hallå, ja. Hej, vad heter du? Christer Ingemarsson. Och ringer ifrån? Horrid. Välkommen, Christer. Tackar. Ja, du. Fick du en nitlott? Ja. Ja, var inte så mycket att ha, eller hur? Nej, men det är ju bättre. Detta gick ju bra. Ja, det gick ju bra ändå, eller hur? Ja. Ja. Nu har vi stoppat jackpot-hjulet här och nu är vi uppe i 444 816 kronor. Mm. De kan bli dina med din nitlott. Eller så, ja, minimum vinner du ju 50 000, fattar du? Jaha. Mm. Ja, det visste du inte. Nej, det visste jag. Minimum 50 000, men det kan bli 444. Mm. Hur vill du, Christer, att jag ska dra? Hårt? Ja, dra du. Jättehårt. Då kör jag. Mm. Oh, där var det färdigt. Och Christer, 50 000 kronor till dig. Ja, tackar du för. Grattis. Tackar. Och tack för att du ringde. Hej då. Ja, hej, hej. Ja, visst. Förra veckan så fick vi ett telefonsamtal på en som hade fått bingo, Kerstin Levin ifrån Töreboda, och hon vann hästen. Och frågan är då hur det har gått för den här hästen. Den hette Techno Odin. Vi kikar, och här var det då i Sundsvall som det här loppet gick, V86, och Techno Odin, ser ni här, kommer mål på andra plats. Och det här innebär att hon vann 75 000 kronor till Kerstin i Töreboda. Oj. Grattis, säger vi. Ja, nu är det ju dags då för sista minuten. Och förra veckans vinnare, det var då några som vann Mallorca-resor värda 20 000 kronor styck. Och det var Sara Borg och sen var det då Monica Andersson. Sara från Osby och Monica ifrån Björklinge. Grattis, säger vi till er. Nu, Carolina, ja. Jag kände bara, kan inte du hjälpa mig? Om du snurrar på den där, ska vi se vilka nu, som får... Nu kan du snurra. Snurra på du. Ja, snurra på. Ja, det är bra. Det är bra. Det var du duktig på det där. Ja, ja, jag tog i så in i helvete. Jag ska bara få tag på en slutsiffra. Okej, jag tror det var jämn slutsiffra. Ja. Alltså alla de med jämn slutsiffra kan ju alltså ringa på det här. Och det handlar om mat för 3 000 kronor. Och vi kommer att ta fram 10 stycken vinnare. Alltså ni som har jämn slutsiffra, ni kan ringa på detta. 099-315-70. Med, härligt med mat. Mm. Nu hör ni. Tar vi fram den största vinsten av dem alla. Vem ska få komma hit och spela finalspelet och spela om 2 miljoner kronor? Kika på första sidan på lotten. Serie och lottnummer är det som gäller. Och har ni då serie 1933 och lottnummer 30261. Då är ni välkomna hit till Göteborg och live vara med och tävla om 2 miljoner kronor. Och det ska Mimmi och Campus ifrån Edsbyn göra idag.
Nu måste jag känna, nu har ni ändå varit här nere i Göteborg sen igår, eller hur? Ja. Har ni haft det bra? Ja, det har vi. Ja, vad har ni gjort idag? Har ni bara varit nervösa, eller? Ja, vi har shoppat lite också. Ni har shoppat lite? Ja, det har vi. Ja. Men då kan det ju vara väldigt bra om ni får lite tillskott i kassan. Ni lever ihop? Ja. Mm, uppe i Edsbyn. Ja. Och så ska ni spela tillsammans. Ja. Kommer ni tycka lika? Återstår att se. Det återstår att se. Ja. Vem är det som är chefen av er båda? Ja, det blir nog jag idag. Det är Mimmi idag. Ja. Ja, men det är bra så man vet liksom vem som har the final cut. Ja. Hur länge har ni levt upp? 1,5 år imorgon. 1,5 år imorgon? Ja. Men det är fortfarande så ni räknar dagarna? Ja, det är fortfarande. Ja, för jag bara, när vi ändå stod här så bara slog mig att jag vet inte om ni har sett det, men jag har ju lett andra tv-program. Mm. Mm. Bland annat ett program som heter Kär och galen. Ja. Mm, det vet ni. Mm. Ja, vad jag vet. Bara kolla. Vi bryr oss inte om Kär och galen just nu. Utan nu ska vi bry oss om det viktigaste av allt för er. Och det är att vi ska spela finalspelet och ha chans på 2 miljoner kronor. Här kommer finalspelet. Ja. Och framför er då, Mimmi och Hampus, så har ni 13 stycken klöverkort. För er gäller då att välja kort och sen gissa om nästa kort är högre eller lägre. Och så då framförallt gissa rätt. Ja. Är det Mimmi som ska börja välja kort? Ja. Mm. Det där. Och det är ju liksom nästan det viktigaste kortet av alla. Vi lägger det på plats. Och så kikar vi. Håller ni tummarna nu? Mm. Ja. Bokstavligen. Oh! Klöver 2! Vilken dunderstart! Ja, verkligen. Ja, det är väl din tur då, Hampus. Och här är det väl inte något att diskutera. Nej. Familje. Nej. Sådär, utan det är 12 som är högre, det är inget som är lägre. Ja, högre. Ni säger högre. Ja. Och... Oh! Klöver kung! Ja. Alltså, nu har ni ökat era 100 000 till 200 000 kronor. Mm. Och klöver kung ligger på bordet. Mm. Mimmi, ska du välja kort? Och när kungen då ligger på bordet så är det då bara ett kort som är högre. Och 10 är lägre. Eller resten. Ja, lägre. Ja. Ni säger lägre? Ja. Mm. Och är det lägre, det här kortet? En klöver kung, då har ni 300 000. Nej, men! Klöver 3, ni har 300 000 kronor. Ni har er en felgissning kvar. Ja. Och när klöver 3 ligger på bordet, då är ju alla kort högre. Ja. Hampus, mår du bra? Ja. Bra. Inte riktigt? Ja. Du mår bra, va? Ja. Du blev lite tyst nu, märker jag. Ja, nervös. 10 kort är högre och inget är lägre, vad säger ni? Högre. Ja, högre. Ni säger högre. Ja. Och... Det är högre och det är klöver 10 och ni har 400 000 kronor. Mm. Hampus, nu är det din tur att välja kort. Klöver 10 är lite lurigare kort. Mm. Nu är det 3 kort som är högre och det är 6 kort som är lägre. Ni har 400 000 kronor men ni har ju er felgissning kvar så det är ingen risk för pengarna åker. Vi ser lägre. Säger lägre. Ja. Och är då det här kortet lägre än klöver 10, då har ni 600 000. Klöver 9! Ja. Mimmi? Ja. 600 000 kronor har ni nu. Felgissningen kvar. Klöver 9. Nu är det 3 kort som är högre. 5 kort som är lägre. Kör lägre. Ja, lägre. Mm. Lägre än klöver 9. Klöver knäckt. Ni står kvar på era 600 000 kronor. Men vi måste ändå stanna upp här och titta lite. Klöver knäckt ligger på bordet. 2 kort är högre och 5 kort är lägre. Och då undrar jag, vill ni fortsätta satsa på de 800? Med risken att då gissa fel och hamna på 100 000. Vi stannar. Ja. Är ni helt överens? Ja, vi stannar. 600 000. Vi säger grattis, vi har vunnit!
Nu ska vi skriva checken. Jag får låna din rygg med mig här. 600 000 kronor. 600 000 med det här kronor. Så, det var bättre va? Och så skriver vi under. Är det så där? Jag menar 600, du vet, nu har jag nog skrivit 6 miljoner tror jag. Jag vet inte. Ni kan ta det också. Nej, men jag bara tänkte säga 600 000 kan man göra mycket med. Det är inte det. Man kanske nej. Kan man lite buss kanske eller sånt där? Ja, det fick vi. Ja. Vi tackar Mimmi, vi tackar Hampus och så tackar vi också Dag Seegers och Carl Einar Häckner för en fantastisk kväll tillsammans. Nästa vecka så är ju Ingmar tillbaka och han får besöka Dagny, 104-årig bloggerska. Magnus Karlsson kommer hit, Robert Wells och Maria Wells. Jag påminner bara om sista minuten att ni kan ringa på det. Alla ni som hade jämn slutsiffra. 099-315-70 och då kan ni alltså vinna mat för 3000 kronor. Jag tackar för mig för den här gången och hoppas vi ses i sommar på Liseberg. Nu tänker jag sjunga för Mimmi och Hampus. För nu kommer faktiskt Kärogalen. Tack för det väl!